I A-uppgiften så ska jag skriva en ekvation för en linje som skär den negativa y-axeln och den positiva x-axeln. Så jag ska ta och rita en linje som skär den negativa y-axeln och den har jag här. Och den positiva x-axeln har jag här. Så att jag tar och ritar en linje sådär. Och då får jag ju då ett negativt värde på skärningen med y-axeln. Så jag får ett negativt m-värde. Och lutning, den är positiv. Lutningen är positiv. Så då kan jag rita och skriva en ekvation. Så i A så kan jag skriva vilken ekvation som helst så länge lutningen är positiv. Och lutningen, det är siffran före x-värdet. Så jag kan skriva här 4x. Och sedan skulle jag ha ett negativt m-värde, så minus 9. I B då så ska jag ha en linje som skär den positiva y-axeln. Alltså den ska skära y-axeln någonstans här. Och den ska skära den positiva x-axeln, sådär. Och för att få en skärning med den positiva y-axeln och den positiva x-axeln så måste jag dra en linje så här. Och det betyder att den här lutning, den måste vara negativ. Den lutar neråt. Och den skär y-axeln vid ett positivt värde. Så jag har ett positivt m-värde. Sådär. Och vilken ekvation jag skriver, det spelar ingen roll så länge y har då ett negativt värde på lutningen och det är siffran före x-värdet eller x. Så jag skriver minus 3 till exempel, x, lutningen är minus 3. Och så sen ska jag ha ett positivt m-värde, så jag kan ta plus 4. Det där är ett exempel på ekvation som löser det här då.